Hej, ögon till episod 51 av Feel och eh, ja, idag så ska vi börja med att crafta en grej som kommer hjälpa oss väldigt, väldigt mycket och det är en Prototype omni, omni wrench eller omni wrench så att eh, det är en wrench som funkar på åtminstone eller nästan allting. Um, till exempel att man kan plocka upp den här om man bara skulle starta med en pickaxe så tror jag att den skulle gått sönder och eh, ja, så att eh, om det inte funkar med en gång så kan man croucha också, så typ klicka lite här och där och sådana saker. Så ja, vi kan helt enkelt bara plocka upp alla saker här. Det finns några saker som man kan använda den på, som man även kan liksom bara hugga sönder men man, man vill oftast såklart inte riskera det. Så jag rekordar detta efter, eller innan jag laddar upp för episoden. Så ja, um, hur jag fick min wool uh, till denna det var 'sign Wool, var Jag dödade en, ett får med Vi kan se här Med light grey Wool, långt bort härifrån Behövde Wool och ja Så att jag tror man kan göra så här. Ja. oops Så. Så där kan man faktiskt göra, wow! Ganska coolt Men ja, det här funkar fortfarande inte till exempel, för jag kan inte lägga in den och man får ingenting då Så att jag vet inte riktigt hur man ska göra det med någonting som 'Die' Vi får se Kommer läsa kommentarerna, om det var någon som skrev någonting om det men i alla fall, idag så ska vi börja jobba på våran, eller fortsätta jobba på en bas Jag har inte dekorerat den så att jag ska faktiskt gå och göra det nu Så ja, så ses vi om några minuter, antar jag <hållt> uh, Ja, har inte min jetpack på mig Så ja, baby Det första jag kommer behöva göra är att skaffa massor med basalt Jag har redan skaffat marble så att uh, jag behöver inte göra det Men basalt kommer vara någonting jag kommer använda mycket av så Ja, det ska man ha basalt för lite stund nu så Ja, baby Okej, okay, så att eh, jag smält upp lite basalt här men eh, ja, Jag vill egentligen visa hur man, hur man gör detta så att detta liksom funkar För att eh, vi har en MFE här och out ger den 128 EU och eh, domat har bara 32 EU per tick då, eh, det är ju per tick då Um, så att problemet då är att om jag lägger den där För att det är output här som ni kan se uh, Man kan byta den genom att göra så här Men uh, det vill jag såklart inte göra om jag... Vänta, nej det kommer inte någonting Så att uh, det där är output nu då uh, uh, Jag har en low, tra transfor uh, low voltage transformer <går> Kan inte prata uh, Koppar, copper cable och uh, bara vanligt trä man kan använda liksom vad som helst, jag använder Jungle Rood Om um, man lägger ut den så har den fyra stycken konstiga, eller säga, vad säger, vanliga uttag och sen ett konstigt, och detta är input uh, och alla andra är output Så att uh, vi ska uh, ta bort den och vad jag gör när jag gör så är att jag bara uh, håller inne högerklick på den uh, Så hoppar den in i vanlig form och, så att vad jag ska jag göra nu då... Jag ska placera den här, så att äh, den sidan med typ tre stycken små grejer, om jag klickar på den så kan ni se att det där kommer upp. Nu kan jag såklart inte klicka på den igen för att den är i vägen, så de kommer behöva ta upp den. Äh, men äh, ja, så att äh, jag vill att den där med tre stycken ska vara äh, mot... Ups, <går> mot äh, Äh, dera, eller denna outputen Och sen ska vi köra lite vanlig Eller guldkabel här på sidan upp till våra electric furnaces som jag precis gjorde. Och äh, ja, det är hur man gör det då. Äh, om jag bara skulle äh, Dratt upp denna till en av dessa så skulle jag ganska säkert bara antingen äh, Furnacen skulle explodera... Äh, jo, furnacen skulle explodera om jag skulle gjort så. Uh, vi skulle kunna testa det en annan gång men jag vill faktiskt inte göra det. Um, så att, ja, uh, det är vad man gör, måste göra för att uh, uh, ja, göra så att det inte händer. Men uh, ja, detta ser ut som att det funkar väldigt, väldigt bra. Ni kan säga att jag använder tre stycken maskiner just nu och uh, dessa tre håller liksom igång väldigt, väldigt bra. Så att, ja, uh, yeah. förhoppningsvis kommer detta funka. Men ja, jag ska fortsätta smälta upp saker och de här två använder all min koppar så att jag har knappt någon koppar kvar Okej, okay, så att jag har jobbat här ganska mycket och äh, försöker få ett sån Table, ett fullt liksom, så att jag kan göra mina Enchants, typ Enchant Armor och sådana saker um, Så att det är därför jag collectar massa Sugarcane uh, Så här är det Det är inte klart än Um, jag kommer antagligen lägga till ett till layer senare också när jag behöver det Men uh, ja... Bara lite liksom rum för uh, saker <laughs> uh, Och detta är heller inte klart, jag bara vill fylla upp alla hål uh, Typ <laughs> jag Kommer antagligen uh, göra om det ganska mycket Men uh, ja uh, Jag kör med detta som går vi kommer antagligen ändra det som att det laggar ganska mycket med de här animationerna uh, Av någon anledning så vill det bara verkligen lagga Um, <laughs> en stor lagmaker <laughs> är den här Raskogen Som skapar ganska mycket tyvärr um, Det är bara falla löv. Löven de är genomskinliga och, ja, typ, och så på långstav, jag undrar riktigt vad det är Men om man går till fast graphics så laggar det inte lika mycket. Oops! Men... Ja, det är fortfarande inte farligt, men ja Så, ähm, Jag, som ni såg då, jag la ut dem. och äh, håller på att smälta upp lite, eller äh, ja, masorate lite saker äh, Den här maseraten är väldigt, väldigt seg, som ni kan se här Liksom, det tar riktigt lång tid och Så att, ähm, jag tror vi kommer fixa det nu Så för att kunna göra det så behöver vi en plate bending machine och äh, Väldigt simpelt, några pistons, några electronic circuits, conveyor module vilket är, liksom ser speciellt, eller äh, ganska av äh, ut. Äh, jag vet inte riktigt varför detta finns här, för man kan gå ett steg till höger och så ser man att det är massa simplare äh, saker att göra det med, liksom bara äh, refined Iron. Så Ja, Vi ska se, vi har det klart. Och detta är nästan klart också. Perfekt. Um, just det, ja, detta har jag också gjort. Um, här borta. Jag uh, växte massor med uh, sådana här träd, Hugg ner dem och har en massa ja, Vi har ett stort farm här nu, vi kommer använda senare vår portalgun och göra en riktig farm av den. Så att, uh, ja. Och det är så jag har fått alla mina äh, rubber då. Så, um, ja. Äh, här uppe använder jag glass viewer-glas, um, såna här. Och jag en angry zombie. Jag ska se hur djuret är på. Okej, okay, det är bra. Um, äh, jag vill inte ha den här skiten. Inte den heller. Um, så att, äh, ja. Detta är glass Viewer och varför? Nu behöver jag blocka av detta Detta kommer vara mitt storage room, eh, Och sen kommer jag en trappa upp någonstans till nästa våning ta tar den typ kanske här borta eller någonting, vi får se um, Men ja. Uh, det kommer vara typ alla industrial furnaces och sådana saker Vi um, ska se här eh, Som till exempel Den, eller ja, massa sådana Vi kommer ha industrial blast furnace där uppe Industrial Grinder. och ja, det är egentligen all industrial Electrolyzer. Det är alltid som tar, ja, som vi kommer in i senare. Som behöver speciella saker. Uh, vi kan lägga in den där och där. Så att ja, vi behöver då den. Uh, jag har fått massor med rubber härifrån. Oopsies. Från denna. Och uh, borde nog lägga av oss lite saker här borta innan vi fortsätter så att eh, vi kan ta några stycken av dem och... Jag har ingen Crap en Bench där borta, jag borde nog göra en... Som sagt, jag kommer ändra detta, detta kommer vara en hel vägg med maskiner senare när vi har lite med maskiner för det. Um, Okej, okay. så... Jag ska bara... Göra de här. Det här borde vara tillräckligt faktiskt. Varför inte bara fortsätta? Så. Och så det har två stags av det vi kommer behöva Se här. plates Plate. Är två stycken Compressor.. Compressors. <laughs> compressors vi ska lägga in det där. Låta det smälta upp. Um, vi kommer också behöva några Pistons, vilket är simpelt. Um, vi kommer behöva gå ner och hämta lite redstone snabbt. Okej, okay, vi har pistons. Vi kan okay, göra åtta av dem, varför inte? Um, så vi, sen behöver vi compressors. Vi kan ta lite av det. Och vi kommer också behöva lite iron. Det refined iron. Hur mycket var det? Okej. Okay. Och hur mycket av dem kommer vi behöva? Vi kommer behöva... Ganska många. Ska se... Uh. Japp, ganska många. Okej. Okay. Så att vi kan faktiskt lägga in lite av det där också. Vi kommer inte behöva mer av det. Och vi kan lägga in lite i den lägsta också, varför inte? Jag kan lägga in det där. Uh, och... Wow. Wow, wow, wow. Så vi kan ta ut det här... Där, där... Bam, bam, bam. Sådär, tio stycken. Det där kommer vara tillräckligt för hela grejen, tror jag. Och... Så vi kan börja med Domma. Då kommer vi alltså behöva mer refined Iron. Perfekt. Jag vet att jag har en till här borta. Oh. Rätt upp i taket. Okej, okay, oops. Okej, okay, så so Där har vi dem. Och sen är det bara denna. Lite glas, ett batteri. Och jag tror jag har allting här. Japp. Yep. Okej. Okay. Så so, då borde detta vara klart snart. Ser vi har glas och vi behöver två till refined Iron. Det var det glas på toppen. Ja, det var det. Sådär. Okej, okay. så att vi har den där, de där, där och... där Plate Bending Machine. Och eh, då kan vi lägga den här uppe kanske. Det, eh, om man håller här uppe... oh där vill den inte ens öppnas. Oh, wow! Vad hände där? Så nu är frågan hur detta funkar. Så att... Um, med denna, eller ja, om vi typ klickar på någon av dessa, ser man här En guld, så är det tusen EU och två sekunder och uh, sådana saker vi kan hålla liksom här på och ser liksom är max EU per tick. Um, samma sak som... Eller nej vänta, det är package. Hm. Det borde ändå vara samma sak så att jag är ganska säker på att vi kan... ja oh, vi hänger inga sådana. Okej, okay, då kommer vi göra några fler. Ser, vänta. Några fler sådana här. Så. <kling> Okej, okay, så att den kör vi dit. Ja, oh, det funkar, tror jag. Passa Okej, okay, så vi kan testa det Okej, okay, vad bra <laughs> Då är det bara att testa så um, Så att nu då, vad vi behöver göra är en macerator Och vi kommer göra en sån här Rotary Macerator Vilket be behöver en vanlig macerator som vi redan har Refine iron och ett adv advanced machine block vilket är ett vanligt maskinblock, lite kol, det är bara kol helt enkelt um, Och... Um, ja, och sen kommer vi behöva advanced alloy, två stycken Och eh, det behöver vi en kompressor då, det är simpelt Sen mixed metal inget, och det är då dessa tre Så vi kommer behöva Refined Iron, bronze och Tin Plate, eh, alla dessa Plates Um, det finns massor med recept för dessa uh, Detta har faktiskt nyligen uh, tillagts med att man måste ha såna här uh, plates och skit um, Så jag ska bara lämna ifrån lite.. Jag behöver verkligen ett storage room så att detta inte händer <laughs> um, Okej, okay, så vi kommer behöva... Um, Se jag har dem um, Vi kan ta några fler och bända för Jag tog... Jag har den va? Jo Okej, så vi kan göra fyra var Det blir bra Och jag är ganska säker på att det var det det var Tin, brons Brass, brons Då måste vi alltså göra brons Och det gör vi genom... Nej, ja! Kan man. göra det Så att, så gör man brons man får en brons av fyra stycken ingets, vilket är ganska löjligt Det är liksom... Det, det är bara riktigt, riktigt löjligt jag, jag fattar inte logiken bakom det, men... Ja, jag, jag, jag vet bara inte liksom hur... Hur de tänker Och så får man såna här plates, och inte såna som... Det står, men de funkar ändå så jag vill inte göra några extra nu Kan jag lägga den där och så göra det samtidigt? Nej Okej, kommer ni göra nu? Ja, ja, okej, okay, coolt Okej, så vi har dem? Behöver bara vänta på det där Eller vänta, skulle man... Va? Ja, ja jag tror det var så här. Den i mitten, Reefundiren där och tin Japp, Mixed metal inget. Och det kan vi lägga i en Compressor och efter en liten stund så kommer vi få lite uh, advanced alloy Medan det så kommer vi också maseura lite kol för vi kommer behöva koldust. för att kunna göra våra um, sådana här carbon plates Så att, uh, ja, det, det fungerar um, Ska Vi ha en adventställare här. Egentligen behöver bara vänta på detta, detta tar evigheter att vi har en ganska dålig mainstream Vad man skulle kunna göra om man inte vill göra allt detta, vilket jag föredrar, är att uh, göra... Uh, är det... Trans... Nej, okej. Okay. Um, overclocker, så heter de. Där. Så man kan göra flera stycken sådana här, men de tar riktigt mycket med eh, tinn, som vi kan se här. Eh, ja. Riktigt mycket tinn och man behöver vatten och skit och, Så att jag är hellre detta, eh, ni kommer få se att detta är ganska mycket bättre. Så att, eh, ja. Och vi behöver denna till senare maskiner också. Så att, eh, ja. Ska bara vänta en liten stund och... Eh, ja, detta kommer ta lång tid för vi kommer behöva mycket kol. Så om jag kan räkna så borde detta vara tillräckligt. Och ja, det är det. Okej, okay, bra. Um, så att det är... För varenda carbon plate så är det 8 kol, så att... Uh, ja, detta är då 16 stycken kolbitar som ni kan se här. Här uh, har att 48 kvar. Och um, ja... Nu behöver jag egentligen bara vänta på detta också. Så nu märker, det väldigt mycket liksom vänta på saker. Så... <går> Okej, okay, detta är snart klart. Uh, vi borde ha allting vi behöver nu. Um, förutom då såklart Mays Raiton. Plocka upp den. Och... Uh, en sak vi kommer behöva är... Uh -oh. Ja, okej, okay. skit i det då. har jag ingen sån. Får vi så? är hur mycket skit jag har. <laughs> Okej, okay, så... Där, kommer det vara en liver Och de där kan jag faktiskt lägga in också. Okej, okay, så att det är klart nu. Vi borde ha allt vi behöver, tror jag. Nej, jag lämnar ifrån min Refined Iron igen. <laughs> Såklart. Vi borde ha exakt tillräckligt med Refined Iron också för allt. Jo, sju stycken, perfekt. Okej, okay, sådär. Den där, den där och... Boom! Rotary Mace Rater. Så att... Eh, vi kan placera ut den där. Vi kommer behöva powera den med en liten... lever Och eh, vi kommer kunna se här att... Eh, speed, um, den kommer gå upp till 7500 tror jag och uh, när den är där så kommer den vara liksom top speed och allt sånt där så jag ska vänta tills den har laddat upp och uh, sen ska vi testa den. <laughs> så att ja. Okej, okay, så det tar alltid en liten stund för de här att värma upp. Um, det enda problemet med de här, eller ja, det är inte problem, men för man kan ju fixa det väldigt lätt, men det är att hela tiden, den drar hela tiden EU även fast man inte använder den Dessa maskiner drar inte EU hela tiden när eh, den inte används Men denna dras hela tiden Bara för att den ska kunna vara igång Om man tar bort denna nu så kommer den börja sänkas och eh, till slut så kommer den vara på noll igen Och eh, ja, men eftersom att jag har ganska bra med EU här så är det inte ett stort problem Eller, ja, det är inte ett problem överhuvudtaget Men eh, ja, ni kan se att det är väldigt, väldigt snabbt och Wow. <laughs> um, så ja, det finns massor med uppgraderingar till dessa uh, maskiner. Det finns Sing, man kan söka på det och så får man denna. Uh, det är en uppgraderad kompressor uh, med samma advanced machine block och lite obsidian istället för vanlig sten eller vad det var. nej, refined iron. Uh, sen finns det Induction furnace, vilket är in precis, in, in precis samma sak uh, fast mycket, mycket snabbare då. Bara koppar, advanced machine block, vilket är någonting jag kommer vilja göra väldigt snart Men, eh, ja, så att... Eh, vi har det, vi har en vanlig kompressor och nu, finns också en extractor. Eh, grej också som är uppgraderad här, center extractor. vilket behöver electrolyzed water eh, Vilket är lite svårare att få, man behöver en industrial electrolyzer för och eh, ja, det här är lite mer avancerade saker som vi kommer komma in på i de kommande episoderna men ja, så. Nu vet jag inte riktigt exakt vad vi borde göra, jag tror jag kommer sätta upp denna, detta stället nu Men alldeles så vet jag inte riktigt om jag ska göra det just nu um, Men ja, så att... Vi um, får se. Oh, den är snart färdigväxt också jag kan Kanske den... Så att, uh, ja, vi får se, så, kommer strax tillbaka. Okej, okay, så att uh, vi ska göra en sista sak i den här videon Jag vet att det är en ganska kort video idag um, ja, För det första så kan jag inte göra detta än uh, ja, Min showroom table-grej Eftersom att jag inte har några ledder så Jag måste gå ut och göra en massa um, Jag tror jag har en ledder och det är allt uh, Jag har nästan till med papper Så att... Um, ja, vi kommer gå och... Uh, jobba på en liten farm jag vet inte exakt var den kommer vara någonstans, vi kanske kör en... Hmm. Jag pratar om denna farmen eh, Jag vet inte exakt var jag vill ha den Vi skulle bara liksom kunna sätta ner den här så länge så att... Vi eh, kan göra sådär... Jag ser den där borta Och om ni inte har en portalgun så kan ni göra en gravitygun istället och uh, den är ganska dyr fortfarande, men åtminstone så har den ingen... Ingen, uh, vad det? Inte, varför kan jag inte klicka på den? Huh. Ah, ja. Men uh, det är ingen uh, nederstart åtminstone uh, En supercharge Gravity Gun är en och dock Men detta är bara Glowstone, så att uh, det är samma sak, funkar nästan likadant Man kan såklart inte göra något teleport... eller ja, uh, teleporters men... <laughs> um, så ska vi ska se här, vi... Jag vet inte vilken var det, ja det var rätt okej okay, bra Det är okej okay. Jag hugger ut här lite Sådär Så har vi, jag vill inte ha några som är åt fel håll gärna Och just det ja. om oh man om man har en tree tap och klickar flera gånger på en som är tom, då kommer den försvinna. Om ni inte redan visste det. Så att, gör inte det om ni inte behöver. Jag vet inte varför ni skulle behöva det men... Dumma regn! Okej, okay, um, Den också. Oh, den in. runda ner ett steg. Och vi har typ inga här heller. Nej. Ja, där har vi en. Oops. Oopsies. <laughs> ner på marken. Okej, okay, sådär. So Och den här är fel håll också. Vi har nästan inga som går till... Som riktas åt vänster. Huh. Okej. Okay. En. Oh, här uppe har vi en. Okej, okay, den sista där då alltså. Och just det. Ja, jag lämnade, eller jag.. Jag lämnade spindelsparen där nere uh, Och just jag här skaffade jag lite sand Jag använde min.. Uh, min konstiga.. Vänta, den är inte här gång Jo den är min konstiga minimumstone på lite Dirt Och uh, jag fick sand ifrån den Det var så jag fick lite av sanden för glas Eller allt glas um, <hör> Så i nästa episode kommer jag antagligen börja jobba på Um, Vad heter det det här ställets? Uh, Och uh, kommer antagligen börja med det, vi kommer antagligen göra ganska mycket off-cam. Um, för, uh, ja. Det är bara ett, ett mod som är liksom inget speciellt egentligen. Det är, eller ja, speciellt speciellt. Det är inget spännande som händer. Så att uh, vi kommer antagligen bara... Uh, eller jag kommer antagligen göra mest av dels uh, off camera jag kommer bara visa hur man börjar. Och eh, ja, så att vi ska testa den här farmen här Bara en snabb farm, jag kommer antagligen flytta, flytta det och lägga en någon annanstans istället Någon gång Åh oh, försvann den? Nej, okej okay, bra <laughs> Wow nice Riktigt nice eh, De här kommer antagligen hugga ner, och fixa till så här stranden och allt sånt där Och eh, ja, så um, jag vet inte exakt hur lång den här videon är, kanske inte är speciellt lång, så är det för det Men jag tycker vi gjorde ganska mycket ändå, så nöjd med detta eh, Varför inte den igång? Hör då... Oops. Jag tror det inte ens behövs men... Jaha ah, ja... Aja, så att eh, om ni gillar videon, gillar videon, så ses vi i nästa video! Här